Varmt välkomna. Jag vet att ni har längtat precis lika mycket som vi har gjort. Det är dags för Kungligt från Aftonbladet TV. Och det är ju inga konstigheter det här. Och vi är en Alexandersson. Och så har vi också Johanna Lejon och Liv Sander. Och jag heter Maria Bjaring. Och vi kan inte spilla någon tid för vi har mycket att snacka om idag. Kungligheterna har bjudit på en hel del bilder på sina barn den senaste veckan. Ganska ovanligt, eller hur Jenny? Det var ganska många också. Ja, men det har varit en riktig babyboom i de här kungliga familjerna. Och i vanliga fall så är ju folk ganska sparsamma med att lägga upp bilder på sina barn i kungafamiljerna. Men Madeleine är flitigast, hon kan det där verkligen. Hon lade nyligen upp en bild på lilla Leonor. Och den har faktiskt fått 80 000 likes så länge. Det är så här, likes är nästan som världens fria. Men det är fler bilder, eller hur? Ja, men precis. Prinsessan Haya av Jordanien. Hon är gift med emiren av Dubai. Hon la ut en jättefin bild på sig själv och sina barn. Den har hittills fått 20 000 likes. Mm. Ja, och förra veckan så kom det ju nya bilder på prinsessa Sofia, prins Carl Philip och lilla Alexander. Mm. Bilderna är ju jättefina. De är tagna på Drottningholms slott av en fotograf som heter Erika Gärdemark. Och Sofia har fått väldigt mycket beröm för sin klädsel. Mm-hmm. Hon har nämligen kört på budget. Oj! Ja, blusen, den vita som hon bär, kommer från H&M. Mm. Och klänningen, den vita, är från Lindex och kostar 299 kronor. Wow. Kan inte de med priset på den? Ja, visst. Jag bär budget. Jag tänker på hon... Jenny, jag tänker så här, tog hon åt sig, eller har hon tagit åt sig lite den här kritiken som hon fick i samband med Nobelfesten? För då bar hon ju faktiskt en klänning som jag inte missminner mig så kostar den 80 000. Ja, men det är möjligt att hon har gjort det. Men hon är en person som inte vill provocera. Så att det är ju ett bra sätt att liksom visa att hon kan bära både dyrt och billigt. Precis som Victoria gör. Mm. Och även återanvänder vissa klänningar. Mm. Och hon gör inte bara som Victoria, eller hur, Jana? Nej, precis. Hon har ju även prinsessa Madeleine som stilförebild. Mm. Om man tittar på de här nya bilderna som skickades ut från henne och Carl Philip så påminner de väldigt mycket om några av bilderna som prinsessa Madeleine och Chris visade när prins Nicolas deras första. Ja, precis. Mm. Nej, deras andra. Precis, när han var nyfödd. Mm. Och det är inte bara bilden i sig som är lik, utan det är också håret. Sofias hår ser precis ut som prinsessa Madeleines hår. Samma färg, samma slingor. Ja. Alltså det är ju vansinnigt. Något annat kan man ju inte säga. Nej, men precis. Och sen så även den svartvita bilden på bara Sofia och Alexander påminner väldigt mycket om den bild som skickades ut från Madeleine när lilla Leonor hade fötts. Mm. Det är samma pose, de har vita klänningar, ljusa naglar, det är väldigt likt. Alltså, ja, det är ju extremt många detaljer som är väldigt lika. Tror ni att det är medvetet? Alltså det finns ju inte jättemånga sätt man kan variera ett foto med en liten nyfödd bebis. Men det är klart att hon kan blivit inspirerad av Madeleine, absolut. Men jag tror också att hon har lyssnat på fotografen som säkerligen gått igenom hundratals bilder på kungligheter och bebisar. Man har suttit och tittat och bläddrat och diskuterat. Ja. Men Victoria Daniel, minns deras bild som de skickade ut när Estelle var nyfödd? Det var ju en ganska stram svartvit bild som skilde sig markant från Madeleines bild. Den var mer romantisk och då såg de ju framför en rosenbuske. Det här är mer svartvit, stram familjeporträtt. Lite mer strikt, ja precis. Jättefint i för sig. Apropå Victorias familj så är det ju faktiskt snart dags för ett nytt dop igen, hör och häpna. På ett väldigt, väldigt, mycket ett väldigt speciellt datum, eller hur, Jenny? Ja, Oscar döps ju den 27 maj. Och för 7 år sedan, 2009, det är faktiskt den dagen som Daniel fick en ny njure av sin pappa. Och det måste man ju ändå säga att det är sammanträffandet. Det är väldigt fint, tycker jag. Man väljer den dagen. Ja, men precis. Och det var ju samtidigt som Daniel ju njureopererades så var ju kronprinsessan Victoria då på Grönland med tillsammans med de nordiska tronföljarna. Och hon var ju inte riktigt sig lik under den här resan. Hon var väldigt orolig. Hon sa att hon var frustrerad att inte kunna vara hemma i Sverige, men det var ju ändå Daniel som hade liksom propsat på att hon skulle åka. Men hon sa också att hade jag varit hemma så hade jag bara liksom vankat av och an väldigt oroligt. Så hon hade liksom tankarna lite på ett annat precis, håll. Precis, exakt. Vilket sammanträffande. Okej, vi kommer självklart att bevaka allting kring dopet här i Aftonbladet TV Kungligt. Missa inte det. Nu så ska vi ta en kort paus. Sen ska vi prata om Chris och Neil. Chris, du sviker igen. På vilket sätt får ni veta strax. Mm.
Välkomna tillbaka till Kungligt med mig Maria Bjaring och självklart Jenny Alexandersson. Och så har vi också Liv och Johanna här från Svensk Dam. Chocken, mina damer och herrar. Chris sviker Sverige igen. Kanske lite hårt, men dock, hovet har bekräftat. Han kommer inte att vara med under firandet av nationaldagen, Jenny. Nej, det stämmer. Det är ju andra året som han missar nationaldagen. Och det är ju jättetråkigt såklart. Mm. Men hovet, de har förklarat det här med att han har möten som han inte kan boka om eller ställa in. Och ja, Madeleine, hon får åka själv, häst och vagn, utan Chris. Mm. Jag tänker, det är ju inte första gången som han då missar stora händelser. Och han har ju fått lite skit för det tidigare. Mm. Tänk så här, struntar han i att liksom folk tycker att det här kanske är lite, inte, jag ska inte säga dåligt, men ändå inte bra? Det är oklart, men kanske, för det är ju som du säger, det är ju inte första gången han väljer att utebli. Han har ju missat nationaldagen, han har missat Nobelfesten och förra året så missade han ju också kungens födelsedag. Mm. Det är ju trixigt det där, för att han har ju egentligen ingen skyldighet att vara med. Han har ju tackat nej till en kunglig titel och då kan vi inte riktigt ställa samma krav på honom som på Daniel och Sofia. Men det finns ju verkligen de som tycker att han sviker Madeleine. Mm. Hon är ju svensk prinsessa. Hon måste vara där. Det måste vara urtråkigt för henne att vara där alldeles ensam när de andra har sina partners med sig. Han är ju gift med en svensk prinsessa. Han borde vilja vara vid hennes sida. Nationaldagen, det är ju liksom kungafamiljens time to shine. Mm. Det är superviktigt för dem. Jag tänker säga nationaldagen, det är inte som att den ändrar lite datum från år till år. Nej. Man kan ju lägga upp sitt mötesschema lite i förhand så att säga. Han vet ju att det är den 6 juni. Okej, men jag tänker så här, det ser ju inte bra ut. Samtidigt kan man ju förstå honom på ett sätt och då vinner det här med titeln och inte. Och han har ju snackat lite om det här tidigare, utmaningen. Han sa i Skavlan att hans jobb ställer till det lite grann för honom. Och han får ju ta de möten med investerare och kunder som han kan få. Och kan liksom inte riktigt boka av sådär. Mm. Men jag tycker nog det är en liten lam förklaring. Just om man ska trixa in två datum, så 6 juni, 10 december. Mm. Mm. Jag kanske tar det på orden och ser till att det sker nästa år då. Ja. Okej, vi går vidare till Danmark och exprinsessan Alexandra. Liv, vad är det som har hänt där? Ja, men danska exprinsessan Alexandra, som var gift med prins Joachim, hon gifte ju om sig med den 14 år yngre fotografen Martin Jörgensen. Allt var frid och fröjd, men för 8 månader sedan så meddelade de att de skulle skiljas. Ingen av dem har ju pratat om det här riktigt förrän nu, när de har brutit tystnaden. Alexandra har gett en intervju till danska BT där hon säger att Martin var inte den jag trodde han var. Och Martin har då svarat i en intervju i Extrabladet där han säger att vara gift med Alexandra blev inte det jag drömt om. Och det är ju speciellt med Alexandra och Martin, tycker jag. Eller speciellt Alexandra, för att hon har helt bytt image. Mm. När hon var gift med Joachim, då var hon jättepopulär, hon var alltså, ja, men väldigt kunglig, väldigt diskret. Mm. Sådär. Nu efter skilsmässan med Martin så har hon ju varit mer frispråkig. Mm. Och danskarna har ju rasat över hennes ekonomi, eller brist på ekonomi. Mm. Hon får ju en del av appanaget, 215 000 kronor i månaden. Det är ganska mycket pengar. Ändå så har hon då tagit lån på det här fina huset som hon fick efter skilsmässan från Joachim. Mm. Det har hon sålt nu. Och danskarna har ju verkligen rasat över det här. Jag tycker det kan inte vara så vanligt beteende. Nej, alltså jag skulle säga att det är nog extremt ovanligt att någon som ändå har tillhört kungafamiljen gör på det här viset och pratar på det här viset. Mm. Det som är lite anmärkningsvärt är ju att den här skilsmässan från Martin är ju så mycket mer dramatisk än den skilsmässan från prins Joachim. Mm. För hon och Martin har ju inte pratat sedan den här skilsmässan gick igenom, och han har ju heller inte träffat hennes två söner som han ju har varit styvpappa till i flera år. Vilken soppa! Det låter ju som ett avsnitt av glamour. Jag vet inte vad ni tycker där hemma. Men okej, vi får följa och uppdatera oss vad gäller danska kungahuset och Alexandra. Ja, det var allt vi hade att snacka om idag. Vi inledde ju programmet lite med att prata om den slående likheten mellan Madde och Sofia på många av de nytagna bilderna som har kommit ut. Kolla gärna på det. I övrigt så kan ni klicka runt när ni befinner på Aftonbladet TV. Ni har många härliga och roliga och tidlösa kunglig tips och klipp. Tack för idag. Tack.